Alexandra Krook heter jag. Jag är grundare av en ideell organisation som heter Sparks Generation. Sparks Generation använder digitala och sociala medier. Vi hjälper unga att hitta sin grej och föreningar att nå ut. Vi har bara funnits i ett år, men på det här året har vi lyckats inspirera och aktivera 600 unga att prova massa olika spännande intressen.